Vinnare till årets eldsjäl är Anna Karlsson. Det här är ju verkligen, verkligen jättestort. Folkspel är föreningslivets eget spelbolag där allt överskott, så här långt över 16 miljarder kronor, går tillbaka till Sveriges ideella föreningar. På sajten och samlingsplatsen åretseldsjäl.se har svenska folket under året serverats mängder av artiklar om föreningslivet och de positiva effekter på samhället alla eldsjälar tillsammans bidrar till. På sajten har alla kunnat nominera sina egna eldsjälar och rösta på de finalister som alla prisades under årets eldsjälsgala på Berns salonger den 9 mars. Idrotten är en otroligt viktig tröskel för att komma in i samhället. Susanne Wilén Dacke. Alla glimmar och alla människor har rätt att få glimma. Ja, nu är det helt fantastiskt. Ja. Lilia Thurfjell. Ja, det är för stort. Hon brinner för att hjälpa andra. Väldigt sällan hon tänker på sig själv. 1,5 miljon svenskar har besökt sajten och tagit del av över 150 redaktionella artiklar och 35 filmer via annonsmärkta puffar på Expressen.se, i sociala medier och i Folkspel och deras samarbetspartners egna kanaler. Innehållet har sedan delats eller puffats vidare i sociala medier över 4 miljoner gånger. Under hela 2016 har många kända ansikten synts som ambassadörer i olika sammanhang och lyft fram årets eldsjäl.